Nåd och frid. Jag kan bara notera att det är många som har haft problem att komma åt min länk i förra videon som går till Telegram. Och det visar ju bara det att det som står där är så hett och omkullkastar allting som är det officiella narrativet. Därför är de livrädda att sanningen ska komma ut. Och Big Tech, ni vet vilka de består av. De gör ju allt för att censurera sanningen, för de vill ju bara att lögnerna ska spridas så att agendan, FN-agenda 2030 och World Economic Forums agenda ska gå vidare. För att folk ska hålla sig i ett hjärntvättat och okunnigt stadium. Är det någon som har försökt precis allt det jag har skrivit i kommentarsfältet och ladda ner Telegram-appen ifrån Telegram direkt och inte gå via Google Play till exempel, det är en första åtgärd. Inte använda Googles produkter överhuvudtaget, alltså Google Chrome. Utan använd DuckDuckGo istället som en browser, en alldeles utmärkt browser. Dessutom så får ni en sökmotor som inte censurerar som Google gör. Och är det så att ni ändå inte lyckas, så skicka mig ett mail då. Och ni har min e-postadress i beskrivningsfältet på många av mina videor, men använd inte den då, för det är ju Gmail. Ni kan använda samma namn framför snabelat och sen ändrar ni till protonmail.com istället, så behöver ni inte överhuvudtaget mejla till Google-mailen överhuvudtaget. Då kan vi koppla bort Google helt och hållet. Då kan jag nämligen skicka den här filen åt er. Men då får ni ju en version som inte uppdateras. För den i Telegram uppdaterar jag hela tiden. Det är några lösningar på problemet. Men börja med att ladda ner Telegram-appen från en källa som inte är Google Play. Och det är från Telegram i själva. Och den länken finns i en av kommentarerna på förra videon som jag la in. Den versionen från direkt från Telegram är nämligen mindre censurerad. Men om ni mejlar mig på min protonmail så ska jag skicka pdf:en till er i det utförande som den är just nu. Det var det hela.